smurferna kan man inte låta bli att tycka om. De har så mycket som liknar oss vanliga människor. Och ändå är de så olika. Först och främst små som tre äpplen och med blå hud. En svans som en liten blå kula tittar fram ur den vita strumpbyxan. Det är varmt i smurfernas land. Och bara när det verkligen behövs tar man på en vit blus. Mössan ser ut som en tomteluva fast den är vit. Bara ledaren, gammelsmurfen, har röda kläder. Och när man ser honom med sitt vita skägg och den röda luvan så undrar man om inte smurferna är släkt med tomtarna, åtminstone på håll. Smurferna bor i stora svampar i granna färger med fönster och dörrar och skorstenar precis som på vanliga hus. Deras språk är egentligen detsamma som vi människor talar, fast ofta gör de det bekvämt för sig och byter ut alla möjliga ord mot smurfa och smurfig och så. Fast det har de lovat att inte göra så mycket här, för då hinner vi kanske inte förstå vad de säger. Smurferna är så många så de har delat på de mänskliga egenskaperna. Och det var och en har fått, det har fått så mycket mer av. Glasögonsmurfen håller alltid på att rätta de andra och vet allting bättre än dem. Den late smurfen somnar överallt, till och med när han står med spaden i handen. Den glupske smurfen härjar alltid i skafferiet och kan aldrig få i sig nog. Den grinige smurfen gnäller om allting. Och den här historien, den ska handla om en liten smurf som varje kväll sitter och drömmer i sitt fönster och ser upp mot stjärnhimlen. Tänk stjärnorna, vad smurfiga de är. Och så många. Och när man kommer närmare så är det hela planeter. Som jorden och månen. Tänk om man kunde få smurfa ut i rymden och se allt det spännande som kan finnas på de olika planeterna. Och tänk att vara den första som får smurfa omkring där och se allt det nya som ingen annan smurf har sett. Jag inte kan äta och inte kan sova, för bara tänker på hur jag ska kunna smurfa dit. Om jag skulle smurfa till en stor katapult som slungar mig ut i rymden. Nej, det skulle jag aldrig smurfa. Då kunde jag ju inte komma hem igen. Men vingar på ryggen då? Nej, det går inte det heller. Det var ingen lätt sak det här. Om jag skulle gå till gammelsmurfens laboratorium. Ja, vad är det nu igen? Vem är det som kommer och stör mig? Aldrig får man vara i fred. Ja, goddag, gammelsmurfen. Ja, säger det du. Ja, nu, vad vill du då? Det måste ju vara något väldigt viktigt eftersom du vågar komma och störa. Ja, jag kan varken äta eller sova längre. Ja, då har du gått fel. Då ska du gå till doktorn. Nej, jag är inte sjuk. Det är bara det att jag vill... Vill vad då? Det är så dumt. Ja, det kan jag mycket väl tänka mig. Men vad är det du vill då? Jag vill komma till en annan planet. Ja, då håller jag med dig. Det var nog det dummaste jag har hört. Till en annan planet. Där du varken kan andas eller få någonting att äta eller träffa dina vänner längre. Nej, men bara hälsa på och se hur det ser ut. Och ja, om det finns några som bor där så kan jag berätta för alla andra som också undrar hur det är. Jaha! Skriva en reserapport eller hålla föredrag när du kommer hem. Det låter ju intressant. Tror du att du kan hjälpa mig med det? Och skriva föredraget? Nej. Och komma dit. Ja, inte vet jag. Vi får väl ta en titt i mina gamla luntor. Jag ser. De får väl inte vara för gamla i alla fall. Ja, vänta, Olo. Mina luntor är långt före sin tid. Jag ska se här. Oj, vad han... Vad snällt att du hjälper mig. Tror du att du kan hitta någonting? Det är det vi får se. Astrologi. Kometer, månens inverkan. Stjärnskott, nu ska vi se här. Ja, men snor på lite, hörru. Åh, ja. Jäkta lagom. Här har jag det. Vad som behövs för att färdas i rymden. Nu ska du höra här. Är inte det där en väldigt gammal bok? Hundratals år, va? Det kan väl hända. Avbryt mig inte nu. Varför har ingen rest förut då? Avbryt mig inte, sa jag. Nej, jag ska hålla tyst. Ja, då så. Hör noga på nu. För det första, drick varje morgon en bägare dagg uppsamlat från ett spindelnät som har vävts av en manlig tarantel. Vad är det för någonting? En giftspindel. Bäst att man vet det då när man ska samla dagg. Ja.
Men hur ska man se att han är manlig då? Vill du resa eller inte? Ja, jag vill. Jag tiger. Ja. Jag litar på det då. Ja. För det andra, leta fram en månsten medan det är solförmörkelsen. Nej, men... För det tredje, skrapa försiktigt på stenen med lillfingernageln medan du utstöter muntra tjut. Tjuhu! Håll mun! För det fjärde, vänta tills det avskrapade pulvret förvandlats till salt. Denna process kan ta hundratals år. Mm. Men finns det ingen gammal skrap någonstans man kan ta? Jag menar, så gammal som den här boken är så borde det ju finnas något färdigt nu. Ska jag läsa vidare eller inte? Ja, tiger. För det femte, placera en nypa av saltet på svansen av en komet. Va? En komet? En sån där som flyger i rymden? För det sjätte, förmå samtidigt en katt att tre gånger säga Silake juhevala hepa omtra hupar. Jaha, ja. Ja. Kan man inte byta ut det mot smurf? Det skulle jag inte vilja rekommendera. Förresten, har du tänkt att vi skulle komma igenom det här någon gång? Ja, förlåt mig. För det sjunde, tappa inte modet. Svåraste hittills, det klarar jag aldrig. Jag smiter iväg. För det åttonde, om du vill se ut som en som troligen behöver flyga ut i rymden, bör du gilla det. Nu förstår man ju vad det var frågan om. Den som hittade på det där trodde ju inte att det gick att resa ut i rymden. Det kan ju ingen klara. Och jag är olycklig. Nej, men titta på det där fröet med en vinge på. Det snurrar och flyger. Tänk om man kunde använda den idén. Jag ska nog kunna smurfa ihop en maskin som kan ta mig ända till stjärnorna. Nej, först måste jag iväg till hantverkssmurfen. Säg du, kan jag få smurfa några verktyg av dig? Ja, det kan du väl. Vilka då? Såg, hammare, smurfare och sådär. Ta för dig vad du behöver, så går jag till grannsmurfen med den här grytan som jag har lagat. Ja, visst. Det här är en hyvel. Och så en smurftrissa. Jag undrar om man har någon... Han blev glad för grytan. Den kommer att hålla livet ut. Undrar om han har plockat till sig vad han behöver där inne. Åh, du min skapare. Hela smedjan tömd. Vad smurfar du för något? Ett plank förstås. Varför det? Ja, för att kunna jobba i fred. Utan att bli störd hela tiden av nyfikna smurfer som du. Vad ska du göra för någonting då? Det är en hemlis. För mig kan du väl tala om det i alla fall. Jag ska inte smurfa det för någon annan. Ja, är det riktigt säkert idag? Mm-mm. Jo, jag tänker bli astrosmurf. Jag ska bygga en maskin som kan smurfa mig ända till en annan planet. Det kan du inte. Kan inte jag? Du ska få se då. Nu får du lämna mig i fred. Och kom ihåg, inte ett ord till de andra. Det har du lovat. Nej då, lita på mig. Trallala, trallala. Jag vet en hemlighet. Vadå, hörru? Du lovar att inte smurfa det för någon annan, va? Men det gick som det brukar gå när någon vet en hemlighet. Snart visste alla vad astrosmurfen höll på med och alla retades med honom för det hopplösa företaget. Men astrosmurfen bet ihop tänderna och gav sig inte i första taget. Han jobbade vidare bakom planket och traskade då och då genom byn och bar på mystiska saker. Är den klar än, hörru? Ja, nästan. Får man kika? Nej. Inte förrän den är färdig, smurfan. Omöjlig, Annie. Nej, men där är ett litet kvisthål i planket. Det ska jag kika i. Han blåste ut en stor sotpust. Nu blev jag alldeles svart. Ja, vad skulle det där göra då? Jag sa ju, inte förrän den är färdig smurfad. Du, vill du se astrosmurfens maskin? Ja, hur gör man då? Bara tittar in genom ett hål i planket där. Ja! Det är alldeles svart i ansiktet. Det där ska jag komma ihåg. Jag som talar om hemligheten för dig. Ja, jag talar ju om hålet för dig. Du ska få för hål. Gör likadant med någon annan. Ska få se vad roligt det är. Och båda två tog en lycklig hämnd genom att lura en rad andra smurfer att titta in genom hålet och gå därifrån svarta av sot. Man ska ta vara på glädjeämnena i livet.
Och det här var ju ett fint tillfälle. Och så äntligen, en vacker morgon, kom Astrosmurfen ut på torget och slog på trumman. Meddelande till smurffolket. Smurfa ner 3 blad sarsaparill och 1 smurf kryddnejlikor i en gryta. Och, va? Nej men ursäkta mig, det var ett recept det här. Så här ska det vara. Astrosmurfen meddelar att hans maskin är färdig. Och han bjuder smurfen att komma och smurfa hans avfärd. Äntligen får man se den där maskinen. Inte en dag för tidigt. Åh, fantastiskt! Har han gjort den själv? Det trodde man ju aldrig. Nej. Vad snygg den är, som en riktig raket med stege utanpå och allting. Ja, men de där 3 kraftiga fjädrarna som den står på, var har han fått dem ifrån? Men vart tog han vägen? Där kommer han. I rymdjacka. Och vilken fin glasbubbla som rymdhjälm. Det är plexiglas. Nå, vad tycker ni om maskinen? Ja. För all del. Nå, ja. Yes, och där är den berömda rymdmaskinen. Den ser verkligen imponerande ut. Det är fantastiskt att du har byggt den själv. Ja, det tog ju sin tid förstås. Ja, hur drivs den då? Med pedaler. Pedaler? Vad i all sin dar? Ja, där uppe i hytten så har jag ett pedalsystem som står i förbindelse med en transmission och så en propeller längst ner. Det är det man ser under maskinen. Det är bara att trampa så lyfter maskinen. Jaha, ja, då är det bara att önska lycklig resa då och kom snart tillbaka. Tack för det, gamle smurf. Nu går han upp för stegen. Vad spännande det här är. Ja, det ska bli kul att se när han lyfter. Om han lyfter, ja. Hej då så länge! Klart för start. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Då bär det iväg! Men det händer ju ingenting. Nej, han har ju inte fått upp farten än. Fortare! Ännu fortare! Vad det blåser! Ja, men den lyfter inte. Ja, riktigt skönt med fläkten. Den skulle man ha när det blir värmebölja. Fortare, fortare, fortare! Ja, nu börjar man ju trötta på det här. Ja, latsmurfen har redan somnat. Det gör han ju överallt jämt, så... Åh! Titta! Propellerna har stannat. Dörren öppnas. Han kommer ner. Stackars Astrosmurf. Jag vill ju inte göra honom ledsen, men jag visste att hans maskin aldrig skulle smurfa. Kom så går vi, här har vi ingenting att göra längre. Tänk allt arbete som han har lagt ner på den där maskinen. Ja, vi måste vara snälla mot honom. Där kommer glasögonsmurfen och ser viktig ut. Jag visste väl att den där maskinen aldrig skulle smurfa. Det sa jag till honom, men han ville inte lyssna. Han sa att jag skulle sköta mig själv och smurfa iväg. Vänta ett tag, jag ska ge honom en minnesbeta, den där viktig smurfen. Då sa jag att han kunde gärna ha det. Aj! Nu har han hållit sig instängd i 3 dagar. Han vill inte träffa någon annan än gammelsmurfen. Stackars Astrosmurf. Där kommer gammelsmurfen, då får vi kanske höra någonting nytt. Nå, hur är det? Fortfarande likadant. Han har fått den där maskinen på hjärnan. Ibland så sitter han flera timmar i sträck och bara stirrar framför sig. Om det här fortsätter, då blir han ett nervvrak. Det är ingenting vi kan göra för honom. Ja, du vet, hans stora dröm är att komma ut i rymden. Och han blir inte lycklig förrän den drömmen blir verklighet. Men det är ju omöjligt, det kan vi ju inte hjälpa honom med. Såvida inte... Såvida inte vadå? Ja. Jag har kanske en idé. En idé? Fantastiskt. Håll på noga nu. För vi måste samarbeta om det här. Vi säger till Astrosmurfen att hans maskin är... Ja. Förstår ni? Ja, vilken smurfidé! Spring och tala om det för de andra. Så ses vi borta vid maskinen imorgon. Jag hämtar Astrosmurf och kommer dit vid 12-tiden. Kan man inte få vara i fred? God dag, Astrosmurf. Äh?
Alltså, är det du, gammel smurf? Jag har någonting trevligt att berätta för dig. Ingenting är trevligt längre. Vänta tills du får höra. Hantverkssmurfen har gått igenom din maskin uppifrån och ner. Han kommer nu full med varför den inte funkade häromdagen. Det kommer ju så bra underfund med utan honom. Ja, men han har fixat felet och nu smurfar den perfekt. Du kan smurfa ut i rymden när du vill. Är det verkligen sant? Du hör ju vad jag säger. Jippie! Jag ska bara hämta rymddräkten. Fantastiskt så fort han levde upp igen. Ja, jag tror att det är rätt som vi gör. Här är jag igen. Jag är klar. Kom så går vi med samma. Skynda dig. Det gäller att allting klaffar. Vad sa du? Nej, det var ingenting. Åh, där är hantverkssmurfen. Tack ska du ha för hjälpen. Det var så lite, sa. Men du, vad var det som inte klaffade i min maskin? Ja, inte så lätt att förklara. Det var mest frågan om injustering och, ja, du vet, insmurfningar. Särskilt utväxlingen var väl lite smurfig. Ja, nu ska vi inte slösa tid på det där. Det kan ni prata om en annan gång. Huvudsaken är att det funkar. Jag har ett glas smurfdryck här åt dig innan du far riktigt. Nej, tack. Jag är inte törstig. Va? Ja, det kanske är bra inte att dricka så mycket om man ska sitta länge där inne. Ja, men det är ju hallonsaft i drycken. Hallonsaft. Ja, det ger dig kraft och energi så du orkar trampa. Du har ju ätit så dåligt på sista tiden. Tänk om du inte orkar. Ja, det är kanske sant. Ja, då så. Smurf på er. Nej, men kunde du inte ha tänkt på att lyfta på hjälmen lite? Fort ett nytt glas nu. Likadant. Nej, det behövs faktiskt inte. Jag är inte duktig. Jo, det behövs verkligen. Det är jobbigt att trampa. Bra, bra. Här kommer ett nytt glas. Hörru, lyft på hjälmen nu och drick ur alltihop. Jaja, skynda dig nu så vi kommer iväg. Lycklig resa! Vi ses snart! Och så full fart. Fort nu! Propellern snurrar. Tänd elden så vi får massor av rök. Skaka maskinen, ni andra. Men maskinen rör sig. Men hurra! Det funkar! Det är molnet över fönsterkroggarna. Det är ju redan uppe. Ja, nu måste den där sömndrycken börja verka snart. Härligt! Man måste vara långt från jorden redan. Vad sömniga jag känner mig. Det måste vara luften. Det är lite tunnare här uppe. Mindre syre. Nej, det här duger inte. Jag måste trampa. Jag blir här. Jag måste trampa. Sådär, ja. Nu har propellern stannat. Då vet vi att han sover. Nu får ni två gå upp och hämta honom och hissa ner honom. Ta det försiktigt bara. Sen bär ni hem honom och lägger honom på sängen så länge. Vad ska vi andra göra då? Jo, ni ska montera ner hela maskinen. Det blir ju massor av arbete. Ja, ni är ju många ni. Tänk på att Astro Smurf byggde upp den alldeles ensam. Måste vi verkligen ta isär den? Ja, hur ska vi annars kunna flytta den? Har gammelsmurfen sagt att den ska monteras ner så ska den monteras ner. Jag gör alltid som gammelsmurfen säger för gammelsmurfen. Vi kom ju överens om att det skulle hjälpa Astro Smurf. Gjorde vi inte det? Jo, visst. Jo, det är klart. Jo, det. Jag har brytt mig inte om att jobba för att hans drömmar ska slå in. Alltså inte. Nu hjälper du till som alla vi andra. Tänk om en annan kunde få drömma sant någon gång. Du sover och drömmer jämt, du latsmurf, så du får väl vara nöjd med det. Ja, sätt igång nu bara och glöm inte bort att numrera varenda bit. Det är mycket viktigt. Bit för bit monterade smurferna ned astrosmurfens maskin. Det tog lite tid, men alla var rätt nyfikna på vad gammelsmurfen hade tänkt sig sen. Han hade ju inte sagt så mycket. Så småningom var allt nedplockat i massa smådelar. Och vad ska vi göra med alla bitarna? Vi ska lasta dem på vagnar och köra iväg dem till en plats som bara jag känner till. Är det långt dit? Nej då, det är knappt 2 dagar. 2 dagar? Och vi ska dra vagnarna själv? Ja, har vi inte lovat att hjälpa Astro Smurf? Men nu har vi smurfat nog för idag, det börjar bli sent. Vi går hem. 2 dagar? Ja, och en sak till. Jag har ett viktigt arbete i natt och jag vill inte på några villkor bli störd. Hej på er, allihop. Thank you.
Nu ska vi se om jag kan hitta den där formeln igen. Eller? Jag vet inte. Ja, det ska finnas här någonstans. Kommer det bra? Ja, där är den. Ja. Just det. Den kokande saften av en alrunerot, den är redan klar. Den har stått och kokat hela spöktimmen. Och jag glömde inte några av ingredienserna som jag skulle lägga dit. Jag kan inte det bara... Ja, det fattas bara själva slutklämmen. Fyra pröstrostfrön som ska smurfas ner i den kokande saften. Sådär lite. Vad är spännande det här? Då skulle det hela vara färdigt då. Ja. Så jag hälla upp lite och prova. Och det ska hålla hett än så länge. Oj, oj, oj. Det luktar inte illa i alla fall. Det blir nog lättare då när vi ska använda det. Jag måste doppa ner provröret lite i vattnet. Svalka av det. Ska vi se så där. Det smakar lika bra som det doftar. Oj då. Ja, Ola. Ja, jo, men det går an. Ja, så till spegeln. Ska vi se hur det här verkar. Hur det... Nej, men... Jo, men, ja. Aha, det är ju perfekt, det är ju perfekt. Nu skulle smurfarna se mig. Det är tur att det finns såna här trolldrycker i alla fall. Ja, det är tur att det finns motmedel också, för nu ska vi ta och prova återställaren. Och dryck nummer två var lika perfekt som den första. Och gammelsmurfen var helt lycklig. Nästa morgon samlade han alla smurferna för vidare order. Ja, är alla här? Bra. Då ska vi samla ihop ett förråd av mat och de där specialgrejerna som jag gick igenom med er igår. Och så packar ni allt sammans och alla bitarna från maskinen på vagnarna. Sätt igång, vi ses om en stund. Jag ska bara titta till Astrosmurf. Han sover väl fortfarande? Som en stock, gammelsmurf. Ja. Då, hämta en bår. Så kan vi ta ut honom och ge oss iväg. Nej, vänta. Han håller visst på att vakna här. Fort, var har ni sömndrycken? Här, bra. Drick lite av det här, Astrosmurf. Såja, drick nu. Oj, det var en lättnad. Jag trodde alltihop skulle gå i skogen. Är ni klara nu? Ni har väl inte glömt något? Nej, gammel smurf, allting är med. Då så. Och ni som bär Astrosmurf på båren, ta det försiktigt så han inte vaknar. Framåt marsch. Vi tar vägen genom stora skogen till att börja med. Ska vi långt bort? Ja, vass. Men ge inte upp bara. Tänk hur glad Astrosmurf ska bli. Det kommer en flod här nere. Hur kommer vi över den? Ja, den är så grund så vi kan vada över. Hur långt är det egentligen, gammelsmurf? Nej, inte så farligt. Kämpa vidare bara. Gammelsmurf vill inte tala om hur långt det var för att det inte skulle kännas för hopplöst. Nu kom han dessutom till branta backar som var dubbelt så kämpiga med de tunga vagnarna. Är det långt kvar nu, gammelsmurf? Nej, då vi är snart framme. Pass på! Astrosmurf håller på att vakna! Oj! Sömndrycken! Hallonsaften! Kvick! Ja, det var bara jag som skojade. Där blir ni alls lurade. Aj! Ska ni slåss också? Ni har inte mycket till humor ni. Nej, men det har du va? Att du bara orkar. Det bara blir kväll nu, gammelsmurf, och vi är alldeles slut. Vi hinner väl inte fram idag, va? Nej, det gör vi inte. Vi slår läger här, så får ni sova ut och hämta krafter. Då är det rätt långt kvar, va? Det var väldigt vad du är intresserad. Ja, det räcker till. Jag sov gott nu, allihop. Och nästa dag bar det vidare i uppförsbackarna genom en allt vildare terräng. Smurferna kämpade verkligen tappert och tog ut sina sista krafter tills man såg ett väldigt berg ett stycke bort. Nu är vi framme. Titta där. Men det är ju en vulkan. Ja visst.
Men du har ju alltid sagt att vulkaner sprutar eld. Inte den här, för den är slocknad. Kan man vara säker på det? Va? Ja, ja, visst, det är klart. Jag menar, framåt marsch! Måste vi knoga med vagnarna ända upp till toppen? Nej då, det finns en spricka där lavan har tagits ut. Där kan vi smurfa oss in. Ah, där är sprickan! Hjälp! Vulkanen håller på att vakna! Vi kommer att bli grillade som korvar! Vi måste försöka hinna undan! Stopp ett tag! Det är bara åskan, oväder på gång! Det visste väl jag också att det bara var åskan? Jag med! Kom nu, så går vi in i klyftan! Usch, vad mörkt det är här inne! Jag är rädd. Hade jag vetat det här så hade jag stannat hemma. Ni är ju inte ensamma. Ryck upp er nu. Vi är snart igenom. Bara en liten bit till. Där är utgången från klyftan. Ser ni där borta? Nu är vi faktiskt framme. Antingen ni tror det eller ej. Vi är ju inne i kratern med höga berg omkring. Just det! Det var det som var meningen. Äntligen. Nu får man vila. Och nu ska vi sätta igång och jobba. Nej. Maskinen ska sättas ihop igen. Nej. Jo, du ska väl inte ge upp nu när vi nästan är färdiga. Och medan vi smurfar livet ur oss för att få ihop Astrosmurfs maskin, vad gör han själv under tiden då? Han sover. Jag orkar inte med hans rymdfärd. Här får man ligga i som han smurfar ihjäl sig. Det var väl bara mänskligt med lite protester här och där. Men det var ingen som strejkade, och när alla hjälpte till gick det rätt fort med bygget. Nu är den klar, gammel smurf. Allting sitter där det ska, precis som förut. Tänk! Ge Astrosmurf ett sista glas söndryck så han inte vaknar när ni hissar upp honom. Och så sätter ni in honom på plats upp i maskinen precis som han satt förut. Ska vi hem sen? Nej, vi låter honom sova ett tag medan vi gör i ordning vårt läger. Va? Inte kan vi väl stanna kvar här? Så fort han får se oss så förstår han ju att han inte är på en annan planet. Ja, jag har nog tänkt på det också. Ser ni den här flaskan? Ja, vad är det för märkvärdigt med den då? Ja, det är faktiskt en märkvärdig flaska. Den innehåller en dryck som jag smurfade till här om natten. Och den ska göra oss alla till, ska vi kalla det för schvipser. Jag gillar inte schvipser. Hur kan du veta det innan du har sett dem? Finns det någonting som du gillar egentligen? Ja, jag gillar att inte gilla. Ja, det har vi nog kommit att få med. Nu ska vi i alla fall göra i ordning svipsbyn. Antingen du gillar det eller inte. Jag gillar inte att jobba hela tiden. Vad är jag någonstans? I min rymdmaskin. Jag står stilla. Jag måste titta ut genom gluggen. Det är alldeles mörkt. Jag ser ingenting. Jag undrar vad som har hänt egentligen. Jag tror jag klättrar ner till utgången. Jag minns att jag blev så sömnig, men då var jag redan på väg ut i rummet. Oj, det ser ut som på månen. Men där är ju månen på himlen. Då kan jag inte vara där. Då måste jag komma till en annan planet. Undrar vilken det kan vara. Men då har ju min dröm blivit försmurfad. Åh, vad glad jag är. Vilket fantastiskt landskap. Och det här, det är mitt livs smurfigaste dag. Jag undrar om det finns några levande varelser här. Kaja! Kaja! Ja, men det finns det visst. Och jag åker hem igen. Nej, förresten. Det vore allt rätt smurf att få se hur de ser ut. Att de som smurfar här. Vem vet, de kanske är riktigt trevliga, inte dugg farliga. Det lyser någonting där borta. Det ser ut som eldar. Hur ska man göra egentligen? Ska jag smurfa dit eller inte? Ah, det får gå som du vill. Jag tar chansen att smurfa dit. Jag måste göra någonting att berätta när jag kommer hem. Oj. Och ett spjut slog ner i marken framför mig. Jag var nära att det träffade mig. Kaja! Titta, en brun vilde i svart kalufs. Han ser farlig ut. Jag är vän. Vän, jag,
Jag har kommit till den stora maskinen där bakom bergen. Rum, rum. Jag är Smurf. Och jag är Svips. Jag hör till Svipsfolket. Ja, vad svipsar du här? Svipsar? Jag svipsar inte alls. Och vad är det förresten? Svipsa? Jaså, du menar kanske smurfa? Ja, ni talar förstås ett annat språk på den här planeten. Ja, bara man vet så. Var svipsar du här, sa jag? Ja, det är en lång historia. Jag menar, så länge som jag har drömt om att få smurfa till en annan planet. En annan planet? Ja, just det. Och sen vacker dag så börjar jag bygga en maskin. Ja, den där historien tror jag att vi sparar tills du kommer till storsvipsen. Och nu så ger vi oss iväg framåt, svips. Och det är inte värt att du försöker svipsa, du ser det här spjutet, va? Ja, visst, men... Ja, inga män här inte. Sätt lite fart nu. Det här var just trevligt. Jag undrar vad han har tänkt sig för någonting. Hur ska det här gå? Sa du någonting? Nej, jag sa ingenting alls, nej. Jag bara gick och smurfade lite för mig själv, sådär. Vart är du på väg? Ja, du ser väl eldarna där borta? Ja, vad håller de på med där? De väntar på jaktbyte, det ska bli grillfest. Ha? Grillfest? Kaja! Kaja! Vad många de är. Ja, och vad hungriga de är. Det bara skräms, va? Skräms? Hur så? Jag bara säger som det är. Nu är vi snart framme. Törs jag gå med fram då? Ja, törs. Det är inte frågan om det nu, för du är min fånge. Jag är inte jaktbyte då. Vad trodde du? Att vi är kannibaler, va? Nej. Stor svips. Jag har just svipsat den här svipsen. Nej, smurfen. Jaså? Och vad har en smurf här att göra i svipsernas land? Jo, jag är astrosmurf och jag kommer från en annan planet. Jag är en maskin som jag själv har smurfat ihop. Mm. Är det någon enda av er som tror på den här historien? Låter otroligt. Han försöker nog bara svipsa oss. Det tror jag med. Vad ska vi göra med honom? Ja, det får vi väl svipsa om tillsammans. En utmärkt idé. Vi ska hålla rådslag. Du stannar här och försöker inte svipsa härifrån. Nej, jag har inte tänkt det heller. Oj. Nu samlas de där borta vid elden. Jag undrar vad de ska göra med mig. De verkar väldigt bestämda av sig. Ja, va? Men det går ju verkligen fint. Har du sett så rädd han ser ut? Ja, det är faktiskt lite synd om honom, tycker jag. Ja, bara lite i så fall. Det är väl mer synd om oss som vi har fått jobba. Ja, men är inte det här värt besväret? Nej, nu går jag över till honom. Hur blir det? Jo, nu har vi haft en lång allvarlig överläggning. Och vi tror att du har talat sanning. Så vi hälsar dig välkommen hit till svipsernas land. Oh. Hör på allihop! Vi ska ställa till med stor fest för astrosmurfen. Kaja! Ja, men då ska vi ha musik också. Och dans! En riktigt stor fest. Jag gillar inte riktigt stora fester. Det var väl ingen som trodde något annat heller. Här är ju nästan som hemma. Ja, just det. Vi vill att du ska känna dig som hemma. Och nu så ska du berätta för oss om planeten du kommer ifrån medan vi väntar på festen. Ja, jorden är först och främst bebodd av människor. Ja, de är väldigt stora och inte särskilt roliga. Vi smurfer, vi bor i en by och vi är 100 stycken. Ja, vi ser kanske rätt likadana ut, men det är stor skillnad i alla fall. Där är smurfen som bara äter och smurfen som bara skojar och latsmurfen och sursmurfen och glasögonsmurfen. Han smurfar jämt moralkakor och hytter med fingret. Han är expert på att förstöra stämningen. Va? Gör jag? Det här ska han få för. Ja, och så har vi gammelsmurfen också. Han är ledare för alla smurferna. Och han har ett stort vitt skägg. Jaha. Lika stort som mitt svarta skägg. Ja, precis. Och honom gillar vi faktiskt. Han är snäll. Ja, hade vi inte honom så vet jag inte hur vi skulle klara oss. Ja, fast oss emellan så smurfar han till det lite grann för oss ibland. Han har så många idéer. Ja, men det är ingen sånt här illa upp för ja, han börjar bli lite gaggig. Va? Ja, det är bara normalt att åldern tar ut sin rätt. Ja, vad är det som förfällt roligt då, va? Vad har jag sagt egentligen? Vad tar du åt dem? Allting är klart, stor svips. Vi kan svipsa igång med stora fester nu. Hur går det med svipsoppan? Ja, det är klart nu. Ja, den smakar härligt. Kom så får ni smaka. Jättegott.
Jag får lite mer, va? Här kommer tårtan. Vem vill ha tårtan? Jag vill. En i taget trängs inte. Det finns mer. Det räcker åt er allihop. Så föreslår jag att vi höjer våra bägare och svipsar för Astrosmurfen och hans modiga färd. Svips! Musik! Pass på, här kommer jag! Nu kommer jag också! Oj, de hoppar över elden. Ja, hörni. Nu ska ni få se någonting som jag aldrig har varit med om förr. Passa på nu så ska ni få se. Jag kastar det här trollpulvret på elden och så... Vad snyggt! Men titta, kometer och sol! Brunna stjärnor i olika färger! Vad smurfigt! Vilken härlig svin! Ja, det var precis i tid för nu började visst ljusna. Ja, ni är trötta, va? Ja, det är väl dags att gå och svipsa. Tack ska du ha för den här fantastiska festen. Den kommer jag aldrig att glömma. Ett trefaldigt svips för Astrosmurf. Han svipsepp. Svips! Ja, du får svipsa här inne. Varsågod. Åh, vilken bädd. Aldrig sett någon så bekväm. Och nu ska det bli riktigt skönt att gå och lägga sig. Ja, och svipsa ut ordentligt nu, för imorgon behöver du vara utvilad när du ska resa hem till jorden. Nej, jag tycker inte åka hem igen. Jag trivs så bra hos er, så jag tror jag stannar här för alltid. Vadå? Ja, men det är omöjligt. Vi måste... det blev visst lite för lyckat det här. Nå, gammel smurf. Verkar han nöjd? Om. Han vill ju till och med stanna här för alltid. Va? Då måste ju vi vara svipsa resten av livet och stanna här också. Det går ju inte. Vi måste nog tala om sanningen för honom. Nej, vänta ett tag. Jag har faktiskt en idé. Var är jag någonstans? Jo visst, nu minns jag. Vad skönt jag sovit i den där smurfiga sängen. Undrar vad klockan är. Solen står ju högt på himlen i alla fall. Vilken underbar planet det här är. Hallå! Är ni redan vakna? Pass på, här kommer han. Nå, Astrosmurf. Vill du fortfarande stanna här hos oss? Ja, visst, Storsvips. Ja, men det går inte bara utan vidare. För att bli medlem av svipstammen så måste man avlägga en del prov på mod och skicklighet. Jaså, vad ska jag göra då? Ja, det är egentligen ganska enkelt. Du ser den där runda tavlan med en röd prick i mitten. Med förbundna ögon ska du först snurra tre varv runt och sen ska du kasta det här spjutet mot tavlan. Nu binder jag för dina ögon. Du ser väl ingenting, va? Nej, inte ett dugg. Nej, och så snurrar du. Jaha. Ett. Ja. Två, tre... Ja, och så kasta nu. Och jag har ingen aning om vilket håll tavlan är. Det är bara att hoppas på turen. Oj! Spjutet slår i klippan. Och studsar och träffar tavlan på rekylen. Av med binden. Oj, mitt i röda pricken. Jag klarade provet. Då är jag i svips nu, va? Inte riktigt än. Du har bara klarat första provet. Vänta ett tag, vi måste ha en liten överläggning. Så nog tur, vad ska vi göra? Vi måste fort hitta ett annat prov. Ja, men vad då? Jo, om man skulle låta honom klättra upp för en såpad mast. En utmärkt idé. Gör i ordning en mast med detsamma. Kom med här. Ja, då så, Astrosmurf. Är det snart klart för andra provet? Du ska klättra upp till toppen av en mast. Toppen! Va? Det är jag extra fin på. Jag brukar alltid vinna när vi gör sånt hemma. Det är klart, Storsvips! Jaha,
klättrar man rätt hög den där. Aj, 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 jag klättrade då för mycket högre. Nå, då så. Sätt igång då och lycka till. Så, jag är redan uppe. Nej, men vad är det här egentligen? Den där masten är ju inte såpa. Va? Har du inte såpat det? Ja, jag trodde att du skulle göra det. Va? Jag? Nej, det var ju du som skulle göra det. Men vi kommer ju överens om att det var du som... Kan jag komma ner nu? Va? Nej, inte än! Vad ska vi hitta på nu då? Hör på, jag har ett förslag till ett nytt prov och det klarar han aldrig. Får vi höra? Jo, kom, och så ska du göra så. Ja, det duger. Du kan komma ner! Säg Storsvips. Vet vad de gör hos oss när de vill smurfa med någon? Nej. Jo, de smurfar in masten med såpa. Det är väl kul, va? Kul. Ja, jo då. Ja, och nu ska vi pröva hur stark du är. Du ska kämpa mot en svips. Jaha. Din motståndare ska jag välja ut på måfå. Nu ska vi se här. Oj, oj, oj. Vem är det där? Och det där. Jag kan inte skilja dem åt när de är svipser. Han där kanske, nej, det är ju skämtsmurfen. Och han då? Ja, det är latsmurfen. Och där är gluffssmurfen och glasögonsmurfen utan glasögon. Sursmurfen, visselsmurfen och... Där är han, starksmurfen. Han där till exempel, hörru, honom kan du ställa upp mot. Mot mig? Varför det? Tog du inte fel nu, gammelsmurf? Det där är ju kokettsmurfen. Japp. Då sätter du väl igång då. Aj, aj. Nej, du får inte slå mig. Då talar jag om för mamma. Mamma, hjälp. Ja, fort. En annan idé här. Hitta på någonting, någon va? Han sprang sin väg och vann jag va? Såg ni så stark jag är? Vad blir det nu då? Det här var ju jättelätt alltihop. Ja, kom med här nu. Du ser den där lilla sjön. Fjärde provet är... att simma över till andra sidan. Jaha. Ja, med det där stenblocket. Ja, men det verkar ju omöjligt. Ja, det kan inte hjälpas, du måste. Ja, det är väl ingen idé att försöka. Jag vet ju att det inte... Va? Det var inte alls tung. Jaha, ja. Det är klart om det är nödvändigt så. Men var får han krafterna ifrån? Det är ju rena trolleriet. Ja, inte vet jag. Titta där får ni se. Jag är strax tillbaka. Men den där stenen... Den flyter ju! Rena korkdynan! Oj, det är pimpsten. Nej, det är en sån som flyter. Nu ger jag upp. Jag har aldrig sett på maken till tur. Otur för oss. Är det någon som kan hitta på något riktigt omöjligt? Vad säger ni om den här idén? Bravo, Astro Smurf! Hoppas du klarar nästa prov lika bra. Va? Är det ännu fler prov? Ja, ända tills du... ja. Du ser de där bergen där borta. Längst uppe växer det edelweiss. De ser ut som en stjärna av vit sammet. Ja, jag vet. Du ska plocka en och ta hit den innan solen går ner bakom bergen. Ja, men den går ju ner snart bakom bergen. De är ju så höga. Ja, då måste du skynda dig iväg med detsamma. Men orkar jag inte mer. Inte ett steg till. Men titta, en stork. Om de är lika snälla som på jorden, då kanske jag har en chans. Hej, storken! Kom hit! Nu går solen snart ner bakom berget. Skönt, så blir man av med alla de här tjatiga proven. Ja, den här gången kunde han inte klara det i alla fall. Hejsan, här är jag. Och en edelweiss har jag med mig. Nu är jag väl äntligen en svips, va? Va? Ja, nästan. Nu är det bara ett enda prov kvar, men det spar vi tills imorgon. Ja, det är redan sent och du kan behöva vila. Ja, jag ska sova som en gris. Och medan Astro Smurf sov i sin sköna bädd samlades alla de andra runt lägerelden och funderade ut någonting som absolut skulle få Astro Smurf på andra tankar än att stanna kvar. Nästa morgon kom Astro Smurf ut, pigg och utvilad och glad i hågen. Hej på er allihopa! Har ni sovit gott? Ja, då ska vi kasta oss över det där sista provet. Ja.
Den här gången handlar det helt enkelt om att visa oss att du kan klara svipsernas hårda och ansträngande liv. Först och främst så ska du skaffa mat åt hela stammen, sen ska du diska, tvätta, borsta, skura och skrapa och svipsa allt som vi ber dig om, och utan att svipsa ett enda ord. Oj. Men det är inte allt. Du måste kasta dig ner på marken för varje svips du möter, och så ska du svipsa fötterna på honom. Va? Ja, och på natten ska du sova på en bädd av vassa stenar, och du ska stiga upp 3 gånger varje natt för att gå en vaktrond i lägret, och du får varken sjunga eller vissla, hur glad du än känner dig. Får ingen annan mat än några edelweiss. Nej, och ingenting annat att dricka än en olja. Och bara en gång om dagen. Och på lediga stunder så får du svipsa i saltgruvan. Det får du hålla på med i 543 dagar. Utan att klaga. Din mun ska vara försvipsad. Och våra fester får du förstås inte vara med på. Inte förrän du har blivit en äkta svips. När jag tänker efter så... undrar om inte Gammelsmurf blir orolig om inte jag smurfar tillbaka hem. Jag tror nu i alla fall att det är bäst att vända tillbaka till jorden. Ja, då var avskedets stund inne då. Har du inte ändrat dig? Ska du inte stanna kvar hos oss i alla fall? Nej, det går absolut inte. Jag tänkte på Gammelsmurf, det skulle han aldrig överleva. Jo, men det tror jag väl ändå. Han har ju nästan 100 andra smurfer. Jo, men ingen mer astrosmurf. Det har du så rätt i. Ja, adjö då, storsvips. Jag kommer att sakna er. Adjö, astrosmurf. Och lycklig svips. Storsvips, du höll på att glömma. Vadå? Du måste ha en avskedsbägare innan du reser. Ja, godis. Ja. Det är smurfar som hallonsaft. Ja, det är inte så tokigt i sådana här. Ja, då klättrar man väl upp då. Hej på er! Det är lite påfrestande med den här ceremonin. Ja, nu börjar propellern snurra. Oj då, somnade han så fort. Bra, kom så sätter vi igång med detsamma. Först och främst så ska vi ta motrycken som svipsar. Smurfar oss till smurfer igen. Och snart var de bruna, svarthåriga svipserna förvandlade till glada, blåvita smurfer igen. Och så trivdes de mycket bättre både med varandra och sig själva. Men nu blev det jobbigt igen för de stackars smurferna. Först den långa, besvärliga nedmonteringen och lastningen av raketen. Och så den långa, besvärliga resan, men nu gick det mest nedför, som tur var. Och så följde den långa och besvärliga hopmonteringen av raketen. Äntligen! Det är färdigt nu, Gammelsmurf. Ja, bra. Och Astrosmurf sitter på sin plats där inne. Då är det bara att vänta på att han vaknar. Ja, det kan dröja länge det. Nej, det tror jag inte. Det är nog dags snart. Om man bara kunde göra som latsmurfen. Stå och sova. Jag gillar inte att vänta. Nej, har du något bättre förslag då? Nu går dörren upp. Där är han. Leve astrosmurfen! Kaja! Hurra! Hurra! Åh, Gammelsmurf, vad roligt att ses igen. Ja, det tycker jag med. Nu måste du berätta. Underbart, fantastiskt, supersmurfigt. Jag har varit på en planet bebodd av svipser. Jaså? Ja, de är lite primitiva, men snälla. Ja. Och när jag smurfade ner bland dem, då kastade de sig genast ner på marken för mig. Och sen smurfade de till en stor fest för min skull. Jag satt bredvid svipsen. Ja, det var en hygglig gubbe. Kanske lite stöddig, men snäll egentligen. Nästa dag så hade jag en liten uppvisning. Jag kastade en lans med förbundna ögon mitt i prick på en tavla. Och besegrade en väldigt stark och stor svips. Han var minst dubbelt så lång som jag. Nej, men mamma. Och jag som knappt når upp till... Shh, tyst med dig! Svipsen har försökt övertala mig att stanna kvar. Men jag längtade hem, så här är jag igen. Och nu tänker du väl inte resa ut mer, hoppas jag. Ja, jag måste ju bekänna att det fortfarande lockar mig att smurfa ut till andra planeter. Men
Ja, jag tror faktiskt att jag aldrig skulle kunna bli lika lycklig någon annanstans som här hemma. Så jag monterar nog ner min maskin. Ett klokt beslut, ja. Och då ska vi ordna till en stor fest för att hälsa dig välkommen tillbaka. Astro Smurfs drömmar och det underbara äventyr hans kamrater hade gett honom levde länge kvar i smurfernas tankar och samtal. Egentligen var den inte alls så tokig, Astro Smurfs idé. Nej, det skulle vara fantastiskt att få smurfa ut i rymden. Synd bara att hans maskin inte funkade. Om jag hade varit han så skulle jag aldrig ha använt propeller som drivsmurf. Jag skulle ha placerat i ett rör en blandning av svavel och salpeter och kol. Och när blandningen så smurfade så skulle maskinen ha smurfat ut i rymden. Jag snackar inte bara smurf, jag skulle faktiskt ha lust att försöka och göra det. Inte en gång till!